Nya regler för flyktingbarn. Utlänningslagen ändras den 1 juli i år och mycket kortfattat handlar det om att uppehållstillståndet ska beviljas för barn under 18 år och deras föräldrar vid särskilt ömmande omständigheter. Idag beviljas uppehållstillståndet vid synnerligen ömmande omständigheter. Frågan är om det här är rätt väg att gå. Vi välkomnar Maria Färm som är migrationspolitisk talesperson för Miljöpartiet och Richard Jomshof som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkomna bägge två. Om vi börjar med det här, Maria Färm, med begreppen här. Det undrar nog många över. Vad är skillnaden mellan särskilt och synnerligen ömmande situationer? Ja, synnerligen ömmande omständigheter, det är någonting som till exempel handlar om barn som har bott i Sverige under väldigt lång tid, som har allvarliga sjukdomstillstånd och inte kan få vård i hemlandet. Mm. Men tyvärr så har den bestämmelsen kommit att användas väldigt, väldigt restriktivt. Det är oerhört få som överhuvudtaget får möjlighet att stanna på grund av den bestämmelsen. Och därför så har vi ändrat till det mycket bredare, särskilt om de omständigheter. Och ge ett exempel på vilka situationer det kan handla om. Så särskilt är ett bredare ord än synnerligen? Ja, och bakgrunden till det handlar helt enkelt om att vi under ett antal år har sett hur människor som till exempel är barn som är födda och uppvuxna i Sverige, kanske bott här i tiotals år, ändå avvisas. Eller barn som inte kan få vård i hemlandet och lider av allvarliga sjukdomstillstånd, ändå avvisas. Mm. Så det här är helt ovärdiga och orimliga situationer. Nu kan vi förhoppningsvis göra någonting åt i alla fall vissa av de här situationerna. Nya regler, vad tycker Sverigedemokraterna om det? Vi tycker det är helt fel väg att gå. Vi anser att vi har ju redan kanske världens mest liberala flyktinglagstiftning och det här är ytterligare ett sätt att liberalisera den ytterligare. Och vi menar att naturligtvis är det så att det finns massa människor som har behov av hjälp. Vi tycker dock att den hjälpen ska ju inriktas på plats. Vi ska försöka hjälpa fler i hemländer och i närområden. Vi tror inte det här är rätt väg att gå med tanke på att vi har redan en svår situation runt om i en rad kommuner, en rad förorter i Sverige. Svåra sociala problem, svåra ekonomiska problem. Och vi tror inte att det här kommer att göra situationen bättre, tvärtom. Men Richard Jomshof, det här är deras närområde. De bor här. De har sina liv här. De går i skola här. De spelar fotboll här. De har sina kompisar här. Det är här i deras länder. Det att säga att vi ska hjälpa dem i närområden, det hjälper faktiskt inte de barn som vi ser som är sjuka, som inte kan få vård om de skulle skickas tillbaka. Eller som har levt hela sina liv här, som kanske är födda och uppvuxna i Sverige. Det är ju sådana situationer det handlar om. Och det handlar om att kunna hjälpa några fler överhuvudtaget. Och det är någonting som Sverige måste kunna göra för att vi vill ha ett anständigt samhälle och en human politik. Och då måste vi faktiskt stå upp för samhällets mest utsatta. Ja, vi måste komma ihåg att det finns ju en rad människor runt om i världen, miljontals människor som säkert lever under betydligt svårare förhållanden än så. Och någonstans måste man ju välja väg. Vi tycker det är rätt att hjälpa ett ganska litet fåtal i Sverige som det trots allt handlar om i det stora sammanhanget. Eller om vi vill se till att hjälpa betydligt fler på plats i närområden i deras hemländer. Det finns ju naturligtvis enskilda fall här i Sverige med individer som har bott ganska länge. Men ser man till det stora hela så är det ju väldigt sällan det är människor som har flyktingstatus enligt FNs egen konvention till exempel. Så att vi såg ett program igår från Biskopsgården till exempel i Göteborg. Vi har ju idag en rad problem runt om i landet där regeringen och Miljöpartiet inte kan hantera situationen. Det är en enorm segregation, en enorm splittring. Vi har svåra, svåra problem runt om i landet i flera kommuner. Och genom att liberalisera det ytterligare, det kommer ju knappast att göra situationen bättre. Men med all respekt för det viktiga programmet som sändes ju igår, som vi också har talat om. Om vi tar undan det bara en liten sekund. Om det är ett barn som har varit i Sverige under lång tid, svårt sjukt, blivit svårt sjuk i Sverige eller kommit hit med svår sjukdom, hur ska man göra då? Det finns säkert enskilda fall där även vi tycker att människor ska ha rätt att stanna. Jag menar, vi är mycket tydliga med att vi ställer upp på att har du flyktingstatus enligt FNs konvention till exempel. Om men du har hur ska du plockat avgöras som kvotflykting. Hur ska det avgöras som du ser det? Hur ska man gå tillväga? Vad är det som ska avgöra det hela? Det kan finnas flera enskilda fall där barn är sjuka på ett eller annat sätt. Hur ska man avgöra det? Hur ska det här gå till? Ja, det är naturligtvis ingen lätt process framförallt om man ser till det enskilda fallet. Men vi menar att vi gör ju inte saken bättre genom att liberalisera det ytterligare. Vi menar att dagens situation är ju trots allt bättre än den som kommer att komma imorgon efter den här uppgörelsen.
Det finns massa människor som har det svårt och som behöver hjälp. Och det är vi naturligtvis ensam vi också. Men det här är inte rätt väg att gå. Vi har enorma problem i Sverige som det är redan. Men naturligtvis så kommer det finnas människor, även vi som får bestämma, som kommer att få stanna i Sverige. Men betydligt färre än idag. Det här är inte rätt väg att gå. Man hanterar ju inte situationen. Hur många barn, fler barn kommer att få stanna med de här nya reglerna? Det kan man inte säga, för man kommer att kolla på varje enskild situation. Och se hur varje enskilt barn har då, vad som skulle hända med det barnet om det skulle riskera att avvisas. Vad tror du? Och det vet jag inte, utan man måste kolla på varje enskild situation. Mm. Och det är det viktiga, för att vi måste se att det här handlar om människor, och vi måste se till den situation som de lever i. Om vi bara pratar om volymer eller system, då är det mycket lättare att ha en mindre human politik eller avhumanisera människor. Men det är viktigt att förstå att det faktiskt handlar om riktiga människor. Det handlar om riktiga konsekvenser. Och när Richard Jomshof pratar om hjälp i närområden och sådana saker, så tycker jag att det klingar väldigt falskt när Sverigedemokraterna vill skära ner på biståndet, vill exportera vapen. Tycker jättebra att EU satsar på mycket resurser på gränskontroller, men när det istället kunde användas till katastrofhjälp i närområdet. Samtidigt, Maria Färm, så är det ju många också som säger så här att det är bara Sverige som jobbar med det här i stort sett bland EU-länderna. De andra tar i väldigt låg grad hand om flykting- och asylfall. Vi tar på oss väldigt för mycket. Varför sätter inte Sverige någon press på de andra EU-länderna? Det ska vi göra. Men problemet är inte att vi tar ett stort ansvar, utan problemet är att andra EU-länder inte tar ett tillräckligt stort ansvar och inte hjälper människor i tillräckligt stor utsträckning. Och där måste vi se till så att fler länder tar emot kvotflyktingar, så att vi omprioriterar EUs resurser och så att vi inte kränker mänskliga rättigheter inom EU-länder. Mm. Men vi kan faktiskt se till att pressa andra EU-länder samtidigt som vi också ser till människor i nöd i Sverige. Men det är en ganska naiv inställning, för att titta på våra grannländer så väljer våra grannländer att ta emot allt färre. Vårt grannland Finland till exempel tar emot knappt 100, eller det var 200, medan vi har gått från några hundra upp till 3 500–4 000. Våra grannländer och Europa väljer en helt annan väg. Det är ju naivt att tro att du och regeringen ska kunna påverka andra länder som ser de problemen som vi ser. Det får bli det sista ordet, för nu har vi någonting som, det är en mycket intressant debatt som självklart kommer att fortsätta på många ställen, men det finns någonting som heter Nyheter i Sveriges Television, och de måste fram, och Ulf är nu beredd. Tack så mycket.